Välkomna till nyheter på lätt svenska. Här kan ni träna er hörförståelse på nyheter upplästa med tydlig och långsam röst och få hjälp med bilder för att förstå innehållet bättre. Glöm inte att sätta på undertexter på svenska eller på ditt hemspråk. Dagens första nyhet handlar om att USA kan få makt i Sverige. USAs soldater ska få egna områden i Sverige där de får bestämma själva och där särskilda lagar ska gälla. USA får också bestämma vilka vapen som ska finnas där. Det har regeringarna i Sverige och USA kommit överens om, men riksdagen måste säga ja till avtalet. Många protesterar mot avtalet för de tycker att USA får stor makt i Sverige. De säger också att det finns risk att NATO ska ha kärnvapen i Sverige. Det är fel att USAs lagar ska gälla för soldaterna, säger Håkan Svenneling i Vänsterpartiet. Men regeringen säger att avtalet är viktigt för Sverige. Om vi ska få snabb hjälp av USA måste vi säga ja, skriver Paul Jonsson i regeringen i Svenska Dagbladet. Det är ett mycket farligt läge i världen och då måste vi samarbeta med andra länder, skriver Paul Jonsson. Bland annat Finland har liknande avtal med USA, där står det att det är förbjudet för NATO att ha kärnvapen i Finland. Miljöpartiet säger att Sverige också borde ha ett förbud. Regeringen säger att det inte behövs. Det finns ingen som säger att det ska finnas kärnvapen i Sverige, skriver Paul Jonsson. Miljöpartiet tycker också att avtalet är otydligt och om det blir en annan president i USA kan USAs makt öka. I juni ska riksdagen rösta om förslaget och det är troligt att de flesta partier säger ja. Socialdemokraterna har tidigare sagt att de ska rösta ja. Nästa nyhet handlar om nytt rekord i värme. April i år blev den varmaste april sedan människor började mäta temperaturen på jorden. Det visar nya undersökningar från EU:s experter på klimatet. Nu har det varit rekord i temperaturer 11 månader i rad. Klimatet på jorden blir varmare på grund av människors utsläpp. Det är utsläpp av gaser från fabriker, bilar, flyg och annat. Det har också blivit varmare av ovädret El Niño som har varit extra starkt i år. Länder i världen har lovat att arbeta för att stoppa uppvärmningen av klimatet och länderna ska minska utsläppen som värmer upp jorden. Temperaturen ska inte få bli mer än 2 grader varmare jämfört med på 1800-talet. Helst ska det inte bli mer än 1,5 grader varmare. Men de nya undersökningarna visar att medeltemperaturen på jorden under det senaste året var 1,61 grader högre än på 1800-talet. När utsläppen av gaser ökar kommer temperaturen att fortsätta gå mot nya rekord, säger experterna. Vår tredje och sista nyhet handlar om att människor jobbar längre. Människor i Sverige jobbar längre innan de går i pension. Nu är de flesta 66 år när de går i pension. Det säger Pensionsmyndigheten. Under nästan hela 2000-talet har människor i Sverige gått i pension när de är 65 år. Men politikerna vill att folk jobbar längre och därför har de ändrat flera regler om pension. Nu säger reglerna att folk kan gå i pension tidigast när de är 63 år och längre fram i tiden måste du jobba längre innan du kan börja få pension från staten. Men en del människor vill jobba länge. Reglerna säger att du har rätt att jobba tills du är 69 år. Människor idag lever längre än vad människor gjorde förr. Då måste pengarna i pensionen räcka i fler år än tidigare. Om folk jobbar längre får de mer pengar i pension senare.
Om du jobbar ett år längre efter att du fyllt 63 år så får du ungefär 7% mer i pengar i pension, säger Anna Pettersson Westerberg på Pensionsmyndigheten. Det har också blivit vanligare att pensionärer jobbar extra fast de har gått i pension. Källa till dagens nyheter är 8sidor.se. Tack för att ni lyssnar på nyheter på lätt svenska. Vi önskar dig en god kväll.